hörde knappt mina ögon när jag tittade upp. Där står farfar min upp på stegen, högst upp i takets nock. Stegen gungar betänkligt och farfar han vinglar till. Men med ett stadigt grepp håller han sig kvar. Hur när det gick till? Jag ser det tydligt framför mig, hur rädd jag blev just där och då. Hör farfar min hur han ropar, vars når han man skynda på. Ja, det var alltid något som var trasigt, skulle lagats, fixas till. Och det var alltid mig han ropar på. Tror jag fick sitta still. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. Springandes, hitta hammaren och lite spik. Ett flängande fram.